Du måste ställa upp din text på rätt sätt, annars så ser det ut som om det är skrivet av en idiot. Det spelar ingen roll om det är en bra roman, om det ser rörigt och felaktigt ut. Därför ska du få lära dig några viktiga skrivregler här när du skickar in till förlag eller till skrivarutbildningar. Men innan dess, ta prenumerera så missar du inte några andra avsnitt i den här serien. Och så vet du väl att det finns en länk här nere som berättar om var alla de här avsnitten ligger. Så behöver du inte leta så mycket. Nu kör vi! Nej, man behöver inte kunna skrivregler för att bli en bra författare. Men, ska du skicka in din text till en utbildning eller till förlag så är det mycket lättare att komma fram och få sin text läst på ett seriöst sätt om du ställer upp den på någorlunda rätt sätt. Eller på ett läsligt sätt om vi säger så. Det första du ska tänka på är att ha radavstånd. Inte skriva med enkelt radavstånd, för det är väldigt oläsligt. Sen ska du ha indrag för första raden. Det är många som inte känner till det här. Men indrag för första raden, det har alla romaner, alla romantexter, alla journalistiska texter. När du slår enter så ska nästa stycke hoppa in. Varför? Därför att läsaren ska förstå när nästa stycke börjar. Så att inte allt blir en enda röra. Styckena ja! Se till att dela upp din text i stycken så att det inte bara blir en enda stor tjock massa. Du kan ju jobba med långa stycken ibland om det är en karaktär i din roman som har en febrig dröm till exempel, eller inte hinner andas. Då kan du gestalta det genom ditt sätt att dela in i stycken. Men då är det ett medvetet val och det är skillnad. Och sen, ju klart vem som säger vad så vi vet vems replik det är. Och det första är ju att jobba med markörer för repliker. Man behöver inte alltid göra det, det är några författare som inte gör det, men jag rekommenderar att du i början jobbar med det. Citattecken tycker jag är det bästa för då vet läsaren när repliken börjar och när den slutar. Eller så kan du jobba med pratminus eller talstreck. Men se till då att du verkligen skriver ett talstreck eller pratminus och inte skriver ett vanligt minus eller ett bindestreck, för då blir det fel. Då kommer ditt ordbehandlingsprogram antagligen att göra en lista istället för att det blir repliker. Några andra saker att tänka på? Ja, marginaler. Två centimeter i marginalen. Det funkar, men försök ha tre, fyra. Då blir texten ännu mer lättläst. En och en halv i radavstånd räcker. En litet tips när det gäller skiljetecken. Du ska inte ha något kommatecken om du har haft ett utropstecken eller ett frågetecken i slutet av en replik. Många har citat vid tankar. Det är onödigt. Typsnittet är också viktigt, alltså den stil du skriver med. Visst är det kul att experimentera med olika typsnitt, men det är inte så kul för läsaren som ska läsa din bok. Välj gärna ett typsnitt med seriffer. Och vad innebär det? Jo, det är ett typsnitt med små krokar på bokstäverna. Times New Roman funkar bra. Garamond är ett annat. Det där var nog det viktigaste när det gäller de grundläggande skrivreglerna. Om du tycker jag missat någonting så ta och skriv det här i kommentarsfältet där nere. Nu är det dags för dig att göra en egen övning för att testa det här. Hur ska du ställa upp den här texten så att den ser ut som enligt de skrivregler jag pratade om nyss? Och så var du bara en sak att säga innan vi skiljs. Kom ihåg att skriva ditt namn och sidnumrera. Nog så viktigt. Och lycka till med romanen nu.